känner jag det väldigt gott i ryggfilerna här faktiskt. Och lite i midjan. Här har jag fortfarande träningsverk. Och känner igenom kroppen lite. Kläm och känn, hur är det? Alltså man skulle ju tro nu efter det här nu att man skulle lämna den här stackars överkroppen, biceps och triceps, axlar och sånt i fred. Nej. Det är inte så vi kör. Da. Så. Idag är det överkropp i dropp. Som i droppset. Och droppset är ju när man kör så här färre. Den enda skillnaden är att vi kommer inte droppa i vikt. Vi kommer droppa i antal. Yay! Med en liten twist på det hela. Såklart en liten twist. Så ganska. Och så har jag tänkt så här fortfarande att vi ska ha lite utrustning. Så idag så kommer jag klara att köra igenom hela passet med, jag vet inte om du ser det som ligger här, och det gör du, med min stång, vad heter det, body pump stång. Hela passet med bara det. Har inte du stång? Löp och köp! Det är mellandagsrea. Nej, jag bara skoja. Då kör du med hantlar istället. Och sen kör du som att du håller hantlarna som att du har stången. Eller så kör du sandsäck. Det här, jag hade också klarat det här passet med en sandsäck och en gummisnodd då. Okej? Okay? Typ. Mitt favoritord. Typ. Eller hur? Jag är ju faktiskt lite taggad. Bikiniformen är ju, eller bikinisäsongen, bikiniformen har jag. Bikinisäsongen är nära. Vad sa vi? 77 dagar kvar. Till vi ska till Thailand och bo på världens bästa, det är kodat tydligen till världens bästa träningsgata, Fitness Street, Soi Thaiad. Där jag har bott förut. Så att om jag kommer att nämna det här någon gång så är det för att jag är så jäkla excited. Det är så många år sedan jag var där nu. Pandemiskit. Uppvärmningen. 45 sekunder träning. 10. Och jag kommer att filma där. Pass. Som jag lägger ut så här. Uppvärmningen. 45 sekunder träning. 10 sekunder vila. 4x4, det vill säga att jag har 4 övningar, 4 runder, bam, bam, bam. Det tar sin lilla tid, så den tar nästan längst tid idag. Och där kommer jag använda lösa skivor. Okay? Du kan klara det med en hantel och ett par gummisnoddar istället. Och jag kan visa hur du gör då, alltså typ, nu kommer det igen, typ en sån här eller en sån gummisnodd som är en lång cirkel, inte kort, den här banden, korta cirkeln, och ett par hantlar, och då ska det vara lätt, relativt lätt, så det kan du göra. Sen tar vi en minut vila, alltså hörde du Passi, en minut vila där. Så länge. Woo! Hinner du fika på det? Sen kommer då andra runden. Som är 3x3, där vi kör 60 sekunder, alltså en minut träning, 10 sekunder paus. Då ska stången vara lastad med allt. Och det väger cirka 20 kilo här. Så att, där kör vi på lite. 3 övningar där bara, och då är det fokus, väldigt fokus på övre ryggen och axlarna. Yes! Sen kör vi en minut vila igen. Hör du? Vila. Och så kommer finalen som är vårt droppset. Där jag kör antal. 20 stycken, 18 stycken, 16 stycken, 14, 12, 10, 8, 6, 4, 2. Om vi hinner. För det här rullar på tid. Och jag kommer att förklara hur det funkar. Men där också har jag 4 övningar och då tar vi de mindre musklerna, biceps, triceps, lite övre bröst och axlar, och bröst och triceps. Så att jag kommer också använda den här, och det behöver absolut inte gå att köpa.
Du kan ta ryggen på en soffa, det är också lagom höjd. Eller köksbänk, det blir lite högre. Men det ska jag smala armhävningar här. Passa, ser du? Och då tar det lite bröst, men det tar också triceps. Så vi börjar med uppvärmningen. Få tag i en vikt, jag kommer att ta en... Vad har hänt här nu? Warm up, ja. Let's do this! Så jag tror det blir ett lite kortare pass. Jag ska hålla på, kolla på klockan som 10:01 här idag. Vi har haft sommaren. 15 sekunder start. Tick tack motherfuckers! Så får man inte säga. Och nu har jag kollat att den kommer att pipa redan. Haha! I have checked the beep. Runt planeten. Det här kan vi. Runt här, varannat var. Åh, det drar i här. Känner du? Känner du att det drar, Passi? Rundar bak nacken ordentligt. Värmer vi upp axlarna det här. Så jag kommer att filma alltså i Thailand. Och det kommer att bli vår sommarchallenge sen. Med lite kortare såna här 20-25 minuters pass. Ha? Det blir härligt. 10 sekunder kvar. Det här är alltså uppvärmning. Värmer upp axlarna. Mobiliteten. Perfekt. Så tar vi ett par lättare skidor. Jag kommer börja första runden med bara de här. Och köra härifrån. Rotatorkuffen som det heter. Det är de här små inre musklerna och så vidare som sitter inne i axlarna. Vi ska inte skada våra fina axlar. Så här bara kör du lite olika. Vänder här. Och så kör du upp. Så viktigt att värma upp axlarna här nu. Och de här övningarna nu, speciellt den här jag gör nu. Ska du köra axlar, du är på gymmet. Gör gärna det här. Sen kan du köra några upp här också. Uppvärmning. Armhävningar. Alla älskar armhävningar. Därför är jag med på programmet idag. Jag sprang inte och gömde mig. Men jag tänkte så här att jag kommer att böja lite med knäna i. Så jag ville ha någonting mjukt där. Sträck gärna ut ett par gånger emellan så att du kör här. Och så sträcker du ut. Det handlar om att värma upp kroppen. Så träning kommer sen. Vi ska alltså fyra runder med den här. Kanske de gröna till det här nu då. Knogarna framåt. Här. Och så upp här. Upp med armbågen ordentligt. Härligt. Som sagt. Det här är alltså först när vi gjort alla fyra. Börjar vi om efter när det piper sen. Med runt planeten. Och vill du ha mera vikter. Ja, men då tar du kanske dubbla skivorna. Passiv skaka på huvudet. Kan jag säga. Han bara. Ja. Det är alltså tredje dagen nu. För mina armar och axlar. Ja, det är konstigt man kommer i form säger jag bara. Ha? Tre sekunder till. Wow. Börjar jag om. Runt planeten. Jag ska man lägga på en liten grej här nu. Ska du få se. Här. Runt. Se här. Går ordentligt runt här. Försök att komma.
komma ihåg åt vilket håll jag gick. Det är ju inte lätt. Den största utmaningen tycker jag. Jag kolla håll på om jag gick åt höger eller vänster. Oh, 10 sekunder kvar. Och jag känner värmen kommer direkt alltså. Kroppen bara, yes, here we go again. What are you doing to me? Och så kommer axlarna och nu ökar jag till 2,5 här. Vill du fortsätta med de lättare vikterna så gör du det. Och jag gillar de här med sköna att hålla i. Med gummibelagda och fina. Känner när jag vrider ut här. I armarna. Man skulle tro att jag har gjort något med armarna. Här nu. Vrid. Det här, övningarna kan se så banala ut, men de kommer rädda, inte liv kanske, men dina axlar i alla fall. Och så kan jag gå upp här och köra lite också. Nice. Yes, och vi ska nu köra armhävningar igen. Alla älskar armhävningar, så det finns med på programmet idag. Och alla älskar ju burpees. Titta nu, här börjar jag snett. Snett, ett par stycken. I mitten ett par stycken. Och snett, andra hållet ett par stycken. Jag lekar lite med det här. Titta lätt framåt så att du hakan. Fram där så att inte du slänger pannan i. Det här var ju lite roligt, eller hur Pasi? Precis. Och vi ska upp till vårat rod igen stående. Jag kör en till med de här gröna. Jag tyckte det var nog lagom fint. Du kan röka om du känner att det här fortfarande är uppvärmning. Vi är 2 rundor nu. Kolla jag håller på. Håller jag koll på. Se till att det inte blir så här. Utan upp. Upp. Upp med axlarna. Upp med armbågarna. Och det här är faktiskt anledningen till alla speglar på ett gym. Det är klart att det är roligt för någon att titta sig i spegeln. Oj. Kolla om mascaran rinner. Men tekniken. Aha. Och är du osäker och du är hemma, kolla i spegeln. Var är mina armbågar? Det är inte alltid de är där vi tror. Nej. Nu fortsätter jag med de här. Kör vi igen. Tredje rundan nu va? Ja, då gör vi fel nu för nu ska vi väl göra... Nej, efter en stående rot så här. Passi! Äntligen! Passi! Han höll koll på vilken övning det var! Nu ligger jag på plus. Jag fick en pluspoäng. Pojkvänpoäng. Det är bra. Bra. Bra där. Och kom... Ja, som det blir. Nu däremot då. Alltså, jag har en skriftlig lista och jag klarar inte ens att hålla koll. Ja, vi är slitna sen igår, det var tufft. Vi är slitna sen igår, det var tufft, säger Passi, och det stämmer. Alltså, det här är pass nummer 9. Och det är ju en anledning till att det heter challenge. Det är utmanande. Kör lite upp här. Kommer ner. Rotatorkuffen. Alla bara, vad fasen är det? Skit i det du, bara gör. Jag skojar. Alltså, fy!
söndag och allt, va? Kyrkans dag. Nu då, Fassi, vad ska vi nu? Armhävningar! Aj, alla hatar armhävningar. Det är två övningar. Det är armhävningar. Och det är... Går jag ut här. Kör i mitten. Sätter en här och en ut här. Vanlig. Det är armhävningar och burpees som är så illa när man inte kan dem. Men man älskar dem när man är i form. För det är så kul att mästra dem, jäklarna. Så är det. Gör vi så här. Yes, babies. Stående råd. Ökar insatsen lite. Här nu provar mina orangea. Det gäller att få igång systemet ordentligt. Oj då. Nu är tanten taggad. Nu är jag igång innan pipet. Och så kom ihåg. Boom. Upp. Ordentligt där. Med armbågarna som ett V-formation där. Armbågarna ska vara högsta punkten på armarna. Undrar om vi glömde den här övningen förra gången. Gud. Nej, vi har gjort. Jag ser antal, vi har fyra kvar. Så det stämmer. Skräm inte mig nu. Men det hade inte varit helt otänkbart. Vi har en runda kvar. Hunden är bara... Så. Vi börjar med runt planeten. Värmer vi upp. Vill du öka? Med... Jag ska testa. Och köra två skivor. Mm. 10 kilo. Men det är ju dags att börja bli varm. Mm. Wow, vilken det var skillnad du. Ja, det var skillnad. Se till när du ska, om du väljer att köra den här, att du håller i magen där. Så att det inte blir att du slänger, det är ingen kettlebell twist. Men du kan också köra här och bara köra. Yes. Axlarna. Wow, sirs. Kör här nu. Börjar. Oj, kittlas lite. Kliar. Kör på. Jag brukar säga, vänta inte på mig. Jag väntar inte på dig. Kör nu. Wow. Bra jobbat. Gå ner här. Sista rundan. Kolla här. Åh, den känner jag. Man måste ju få ha lite roligt också. Härligt. Armhävningar. Wowzers. Oj, nu ska vi leka med bredden. Nu börjar jag med de smalaste jag kan tänka mig. Tummarna nuddar varandra. Sen går jag ut lite mer. Sen går jag på de bredaste. Här, jag tror jag kan en bredare ändå. Så klättrar jag in igen. Vi är igång. Det droppar.
tungblöt snö ramla från taken. Wow. Kunde inte det fått vara. När ändå kom så mycket snö. Blir det lite minut vila efter det här nu. När vi ska lasta på stången helt enkelt. Och sen har jag då 3 övningar. 1 minut på, 10 sekunder av. Men vi ska ju inte byta utrustning så det kommer gå helt fint. Och köra bara 10 sekunder vila. Så. Yes. Get ready people. Jag ska bara byta till 3x3 där. Och så ska jag lasta på stången. Och jag kommer att lasta inifrån och ut av en anledning. Där de lättare vikterna är innerst. För till finalen sen så ska vi ha lättare stång. Och då slipper jag pilla bort till exempel den orangea. Får vi se. Jag vet inte. Och då är det så här, ja, men tänk om det var den orangea jag ville ha kvar då. Ja, känner jag att det blir för lätt så får jag väl ändra då. Just nu känner jag så här. Just nu känner jag så här. Okej, 3 övningar folket. Det är stående framåtlutad rond. Och det jag vill att du ska tänka på, det är det här. Rakt fint. Se här. Och så bara. Såg du att det inte hände detta här. Så det jag säger, håll i axlarna där. När du lutar fram så får inte axlarna åka ihop. Framåtlutad rodd med det greppet. Med det greppet. Hängande lyft och press. Här. Här. Och andra greppet. Nu ska jag hålla reda på vilket grepp jag har också. 3x3. Det tar 10 minuter. Och en halv. Det är inget att spara på. Har du inte en stång, kör du hantlar. Let's do this people. Framåtlutad rodd. Överhandsgrepp första. 1 minut. Du kommer att hinna många. Pass, jag taggar. Precis. Jag är på väg att somna. Så, ja, jag är på väg att somna. Det bästa start där. 15 sekunder till start. Du ser gänget. Överhandsgrepp. Lårbredd. Här. Och luta fram och börja. Och ryggfiléerna som känner ju av att stå här. Känner du Passi? Nu vaknar jag. Nu vaknar du han, ja. Det gick undan. Wow. Jag står lite snett för att se vad jag gör. Och håll i axlarna och behöver du ta en liten vila. Wow. Wow. Ja. 1 minut var det är 3 runder alltså. Men 2 övningar är den här. Bara byt grepp. Kör på, kör på, kör på. Det kommer att pipa när vi är färdiga. Behöver en liten. Wowzers. Luta ordentligt ner nu. Och hängande lyft och press. Träningen är på nu. Det är inte uppvärmning längre. Wow, överhandsgrepp. Och så här. Dra upp. Vänd. Pressa upp. Du kan bredda greppet en tanke. Okej. Det jag gör. Nära kroppen. Hit. Och sen ska armbågarna under. Boom. Och så rakt upp. Och när jag pressar upp så får inte höften åka fram. Det ska inte, man ska ju aldrig visa det som man inte ska egentligen, bli så här. Den här flyttar vi lite på. Kör på! Du har 25 sekunder mer till att köra. Och det var tungt nog, känner jag. Wow!
Och just det kritiska momentet när den ska upp där. Stående rod igen. Underhandsgrepp nu. Öppet grepp eller vad du kan kalla det. Tredje övningen. Wow. Ner här. Och börja. Och då tar den lite mer biceps. Och lite annorlunda bak i ryggen. Det är en liten skillnad här. På hur det tar. Wow. Åh. Oj, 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 oj. Och mina underarmar. Ja. Av att hålla. Armhävningar av det. Det har varit många armhävningar så det blir fint. Extra. Kör på, jag måste dricka. Wow, svetten kommer. Måste fylla på lite så jag kan svettas. 20 sekunder kvar. Det här är de tre övningarna. Flata ut ryggen, bredda bröstet. Låt inte axlarna komma närmare varandra. Åh, gud. Wow. Svetten är ett faktum. Anfodd. Anfodd. Överhandsgrepp. Kör vi igen. Är det rodd överhandsgrepp? Eller? Ja. Den här ronden då, 3x3, handlar om rygg och axlar. Övre rygg. Nedre rygg som du känner statiskt av att stå här. Fortsätt. De här ryggfiléerna när jag står här är ju i konstant statisk spänning. 27 sekunder, kom igen. Överhandsgrepp. Knogarna framåt. Axlarna kommer inte närmare varandra. Wowzers. Oj, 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 oj. Hopp, och där blev det verklighet. Ha? Så snabbt gick vi från uppvärmnings till som var lite såhär nice. Till att shit just got real baby. Ha? Game on! Woo! Sänk volymen om du tycker jag skriker. Det är ett sätt för mig att hämta någon energi som jag inte har. Woo! Tänk på här nu. Dra upp. Och sen bara flippar du. Boom! Så presset kommer på raka handleder. Okej? Okay? Så dra upp så högt du kommer. Flippa under armbågarna. Pressa rakt upp. Oh, wow. Och du kan ta en liten. Här. En liten. Knix där. Wow. Fasen vad länge en minut. Idag kändes det långt. Igår tack och vi körde under farten. Det var väldigt. Wow. Underhandsgrepp. Stående rod. Och så torkar jag handflatorna. Jag har ingen. Jag måste köpa sån här vitt. Kalk eller vad heter. Hur går det? Ha, är du med? Kör du? Lider du? Underarmarna blir ju tränare. Greppstyrkan. Mm-hmm. Och det blir bra för mig som har faktiskt anmält mig till 2 såna här hinderbanelopp i år. Kanske du ska komma och vara med. I dare you. Utmana dig på det här challenge. Kom och vara med på OCR-lopp. And beat the obstacle, som de kallar det. Överkom dina hinder. Efter det här nu så har vi gjort 2 runder. Sista rundan. Game on. Wow. En runda kvar. Överhandsgrepp. Let's go.
så. Och du bara, ja, då har jag pipi. Ja, men kör då. Vänta inte på mig, jag väntar inte på dig. Mm-hmm. Vi tränar tillsammans, men vi tränar individuellt. Åh, oh, jag gör det jag orkar, du gör det du orkar. Och lite till. Åh. Oh. Åh. Oh. Och det är ändå 20 kilo. Det är alltså som att köra med tiorna. Fast... Oj, oj, oj. Och vi har hållit på i 25 minuter nu. Wow. Okej. Sista. Underhandsgreppe. 5 minuter. Så lillfingrarna är ungefär här vid lårets yttersida. Och underarmarna skriker om nåd. No mercy. Och klarar du mer än mig? Jag blir bara lycklig. Wow. Åh. Åh, mina undrar. Kör på, kör på, kör på. Go, go, go. Alltså. Vilken uppvärmning vi hade. Ja, verkligen. Och sen kommer det här. Vi hade en lång uppvärmning idag. Det behövdes ju för sig. Och sen kommer det här. Nästa nu efter det här. Vi får en minut vila nu. Kommer jag plocka av de orangea. Ska vi köra lättare. Och vi ska köra droppet från 20. Nu behöver din hjälp sen på att vi räknar. Eller det kanske inte går. Vi får se. Det här är grejen. Lyssna noga. Hej. Jag behöver att du lyssnar passivt. För han är man. Lyssna. Varje gång du hör ett pip, pip pip, det där pipet, det är inte paus. Ner och kör en burpee. Var du än är i träningen, en burpee. En burpee. Okej? Okay. Helst med ett upphopp. Och vi ska alltså börja med 20 av varje. Det är biceps curl. Det är triceps här. Och då kan jag ta mina skivor eller stången. Sen är det militärpress. Du kan sätta dig ner. Och sen är det smala armhävningar där. Det är de fyra övningarna. Och det är 20, 18. Alltså man minskar med 2 varje runda. Så ska vi se om hur långt ner vi kommer. Om vi hinner. Vi kör 5 runder. Det är 75 sekunder mellan varje pip. 5 runder. Sen tar vi en minut, sen kör vi 5 till. Okej? Okay? Jag gör så här.
ställer den här, Patti. För han kanske hamnar lite olika än mig. Då kan han titta vart det är. Ser du där ungefär? Du får gå fram och titta då. Så varje gång du hör ett pip, det blir ju 5 gånger per runda. För vi kommer att börja nu med en burpee. Varje gång vi hör ett pip, en burpee. Var du än är, om du är mitt i. Jag hoppas det var ganska tydligt. Jag vet vi är slitna. I alla fall vi här hemma. Så jag kommer att börja nu, när det piper, att slänga mig ner och köra en burpee. Så, och sen är det biceps curl, 20 stycken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, börjar kännas. 14, är det för lätt så tappar du på. 14, 16, 17, 18, 19, 20. Bredden här, tummarna vid låren, här. Upp, kör. 1, 2, håll ihop armbågen så mycket det går. 3, 4, här. 5, 6, 7, 8, 9, det har hänt något, vänta. Det har hänt något, vänta. Nej, kör, kör. Burpee. Fortsätt. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Militärpress. Krav till att hålla höften stabil. Ganska brett. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Axlarna brinner. 7, 8. Här är lite fel. 9, va? Jag gjorde hela. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Burpee! Var du än är, ge dig och kör en burpee. Fortsätt där du var. Kommer de här. Smala. Åh! En. Man vänder sig. 2, 3, 4, 5. Åh, fy fan. 6, 7, 8, 9, wow, 10, 11, jag är fortfarande på 20, 12, 13, 14, 15,
16, 17, 18. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, 14, 15, 16, 17, 18. Åh, så jag tror det sista burpee nu. Wow. Så här har vi aldrig gjort förut. Som sagt, alla pass är unika. 1, 2, 3, 4. Min 18-runda. Får vi se om vi hinner, hur långt ner vi hinner. Men du droppar två för varje gång. Jaha, jag gjorde 20, va? Alltså, det är därför ni kan tycka att jag förklarar, så här idiotförklarar. Men vi måste tänka på att när vi blir slitna så är det inte lätt. Okej? Okay? Är man man så är det heller inte lätt. Så jag håller fortfarande på med min sista här på 18. Jag har 8 kvar där. Men vi börjar alltid med, vi kör igen. Varje gång det piper så kör vi en burpee. Nu har vi vilat länge nog. 15 sekunder kvar. Wow. Så vi börjar med en burpee. Nej, nu händer det så där igen. Så. Och sen fortsätter du där du var. Tolv, 13,
14, 15, 16, åh, jag vill ju hinna långt ner i raden, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, jag har 5 kvar. Burpee time. Härligt att stoppa på en burpee mitt i. Konstigt nog känns det fan bättre. 1, 2, 3, 4. Oj, jag kör på. Det var min 16 runda. Jag ska gå med min 14 runda. Kör vi. Kör på. Där du än är. 2, 3, 4, 5. Kör på. 6, kom igen. 7, kom igen. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Man hinner ju mer och mer. För det blir kortare och kortare att räkna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, kom igen, 10, jag har 4 kvar på den, 10, burpee time. Jag har 4 kvar på den här, fortsätter där jag är. 11, 12, 13, 14, wow! Åh, du kör så fort du hinner! 1, 2, 3, 4. Åh, den här är värst för mig då. Wow, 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 wow! Kom igen, Madde! 5, 6, 7, 8. Det var sista burpeen. 10 kvar. 1, 2, 3, 4. Åh! Färdigt. 5, 6, 7. Åh, vi är i mål. Vi är i mål. Aj. Det var väl lite optimistiskt då, men kanske. Och tro att vi skulle hinna till 2. Men nu såg vi ett exempel på det här. Busenkla lätta vikter för oss. Verkligen. Och först när man startar på den första 20. Jag tänkte, shit, jag har tagit för lite, jag måste byta. Tänkte du så, lite? Och sen kommer syran. För det är ju kör. Och efter det man har gjort de senaste dagarna nu,
på pass nummer 7 och 8. Det här är pass nummer 9 där vi fortfarande inte låter axlarna och överarmarna vara i fred. Det är det tredje passet på rad. Men nu var det här är det lite av den här challenge handlar om. Vi ska bli svettiga och vi ska köra igång alla system med mycket alltså puls och svett. Vi ska bli svettiga och jag är svettig. Jag är så han är svettig. Hoppas du är svettig. Mjölksyra extremt. Åh, fy Fabian. Ja, på den här militärpret, den var värst för mig idag. Kommentera gärna under, vilken övning var värst på dig? Hur långt kom du? Jag hann ju börja på min 12 här. Så kan man köra det här senare och se om man kommer längre. Men med det tempot vi höll så vet jag inte om jag hade kommit något mycket längre. Men det är kul att det finns en morot att man kan gå ner till 2 då. Men det går ju fortare och fortare, det gör det ju, för det är färre och färre. Det är motiverande här, men syran är ett faktum. Jättebra jobbat, imorgon blir det underkropp, äntligen! Då ska vi liksom bara, yes, high five på den, bra jobbat.